throwing flashbang. Akta nu, connectorn, akta connectorn. Ja, vänta, vänta. Akta connectorn. Jag kanske ska hålla koll på fienden ja, först. Titta på nu. Connectorn nu. Nej. Ah. Gör det sen. Nej. This is the best shit. Nu där. Oh, damn. Jag hoppas du rekordar det där, det var det sämsta jag någonsin sett. Du, alltså du såg